lite mot hål. Så bara försöka ha den någorlunda nära. Det var inte så där jag hade tänkt göra. Så sjukt. Banan! Jävlar! Har du sett outpinnarna här? Kom, här måste det här sändas, alltså på riktigt. Jag är helt grav allvarlig. Jorra! Äntligen är det torsdag! Det är dags för ett helt nytt YouTube-avsnitt. Vi äter oss in i YouTubes värld här och ska spela en härlig match. Spelformen är matchspel. Ja. Det är jag mot Otto. Let's go! Jag på runt 7 i handicap. Otto på plus 5 eller vad har du? 1. Något sånt. Han är jävligt duktig. Jag får inga slag till igen. Vi spelar längst bak. Börjar med en par femma. Tror att det är runt 500 meter. Bara slår rakt och långt. Ja. Vi är också på Kallfors är vi idag. Och banan är i toppenskick. Ja, det är galet. Typ. Nej, men alltså greenerna var... På övningsgreenen så var jag lite förbi hål. Ja. Men du la green. Och så snabbt. Ja, det var verkligen. Så ett stort tack till Golf South och Kallfors och Kalle som har fixat så vi kan leka lite här idag. Så att, ja, hoppas att ni tycker det är kul. Kolla på det. Okej! Herregud! Det är snett alltså. Den där var spikrak, Otto. Ja, fel håll. Fel håll, spikrakt. Som sagt, man vet inte vilken skruv man har förrän man har börjat spela. Titta! Det är lite för mycket bananmelon. Gud vad citron. Så härligt när de säger, sikta på stenen. Det är bra träffsäkerhet där. Ligger okej. Okay. Ska över träden där då. Vad tror du Fritta? 9, 8? Vad slår jag? Du slår 9. En 9. Kommer få lite flyer kanske. Men vad fan är Otto då? Det där gillar man, ser du? Han går och letar boll. Det här båda bra. Det här båda gott. Prisa Gud. Är det lite medflöjt också? Ja. Där då, flyg! Det var lugnt. Ser du stången där emellan? 190. Har vi flyläge? Jag ser gärna en sexa som liksom dör mitt på green. En draw då. Är det? Åh, så ja. Ja, exakt. Det tänkte väl det. Vilken jävla man. Då ska vi se vad vi har till dansstången. 69 meter. Jag tänker att jag ska lägga den inom en meter. Toolstandard. Klubbval har vi 60 gradare. Det ser ut som ett lätt slag. Sitt! Nej, men jag ligger här utanför fringen precis här. Jag tänker att en dålig putt är alltid bättre än en dålig wedge. Så bara skön fart i den här. Alltså, jag skär den så in i valsen. Ja, men är det spännande? Körde du layup? Ja. Missade, den studsade på green och rullade över. Så att jag har ju, har jag, 20 meter, 60 grader. Oj, skojar eller? Du har fågelputt eller? Ja. Ska jag markera den här? Mm. Exakt din puttning. Men det är så svagt alltså så att man... Åh jävlar, layup igen. Alltså, fan. Kör ett slagskott igen nu. Oj, oj, oj. Mitt i, såg ni? Efter första hålet så är vi all square. Lika, både jag och Otto langar i ett varsitt par. Så att... Okej, början. Ja. Nu har vi en till parfemma. 573 meter. Nu börjar vi snacka. Supermotvind. Alltså det är inte så att man... Supermotvind kanske jag tar i, men... Det är ju nästan som kepsen blåser av. Ja. Det är vind under kjolen. Vi drar igång där då. Ja, vilken jävla drive. Ja, tack boys. Hallå!
Jag gillar det. Jobbar vi in den där? Grym. Den där är tagen. Det är märkligt. Man öppnar upp hålet lite. Har du sett den här förut, den där flykten? Nej, men jag fick tag i den här lite. Jag tycker Molles blev oväntat lång. Men det var bra, Serinje. Då spelar jag ändå. Skicka ut en 80 meter över vattnet också. Fick kika lite havsutsikt, bollen. 281 meter. Uff. Nej, men vi fick slå en träsjua då. Lite för mycket. Vatten! Men jag tog upp en hybrid där. Jag tänkte försöka slå den ganska lågt. Den brukar bli ganska hög. Men kanske skulle kunna hjälpa att slå den lite lägre. Så jag kommer närheten av green typ. Aj, du skojar. Det lever! Min boll beslöt sig för att ta ett litet bad här, så att jag fått droppa en boll här. Läges förbättra. Och så slår jag mitt fjärde slag här då. Åh, jävlar! Du, den där, den skulle långt. Vilken jävla macka! Vi har 90. 96. Ligger lite mask här. Så att jag ska försöka slå någon en lob wedge lite halvhårt löst. Oj, jag kom rakt under den. Den låg som ett fluffjanne. 80 meter i ruffen. Här är mitt femte slag då, så att om jag hålar den här för par så kan det bli ett av de bästa paren jag någonsin har gjort. Snart är du där, Molle. Nu tänker jag att jag slår en 54. Lägger den inom en meter eller i. Åh, höger. Fan, Fritjof. Händer. Vad har vi här då, tror ni? Jag är ganska rakt. Tror inte jag gör likadant. Det är som att jag har ett gips av rang i min hand. Otto har en parputt som är ganska lång. Den här är mitt sjätte då, så du sätter den här för bogey. Fan, det var någon som hade lagt någonting i gräset där. Vi gör det spännande. Herregud. Ja, en med chips och en med putt. Problem. Det här känns liksom bra. Sen så kommer jag ställa över bollen. Då blir det... Otto, ät upp då. På en bogey. På en bogey. Han vinner och håller på en bogey. Vi är framme med en par trea, 149. Lite sned mot Janne här, tror jag att vi jobbar in. Så att vi är på att slå en järnåtta med lite bromsa lite i vinden och förhoppningsvis tar sig upp på rätt platå. Jag har champagnen på kylning i bilen här nu, Otto. När du hålar den här. Ska du göra som han block gjorde på PGA Championship, rakt i hål? Ja. Ah, du skojar. Nej, det kan vara ganska långt. Under vinden. Nej, jag vill inte vara med längre. Lugn slag. Oj. Nej, kom det är lite riktigt bra. Kom tillbaka. Sitt. Den slog du bra. Fan, det är adrenalin på slaget alltså. Ja, men man mår ju skit med de här kamerorna. Alltså, det är värst. Slog en liten... Vad hände? Fyra klubbor för mycket. Det är ganska lång backe tillbaka sen om man... Jag tänker med en studs i det mjuka där, innan den lägger sig och vilar på pin. Ej, så nära! Kör! Alltså den stannade precis på krönet, den höll på att stanna kvar uppe. Då var det lite roj vid den. Alltså den jag tänkte att den kan omöjligt stanna där uppe. Ja, favoritstickan åker fram. Ja, det var alltså tacken boys, det var jävligt, det känns jättebra. Det är så jävla snabbt på de här greenerna, det är helt sinne, så att jag tror att jag bara ska försöka landa den någon meter upp. Låta den rulla ner lite till hål. Bra, Molle. Ja, verkligen. Mycket mer touch än vi har. Tänk på att komma upp för backen, Otto, det blir struligt annars. Jag duffar den istället.
Det är rätt linje, ser du det? Kan inte du åka och hämta min andra putter, Fritte? Den är för delarna när målet missar. Alltså jag kan inte slå en putt. Det är helt sjukt. Det är det sjukaste jag har känt i hela mitt liv. Den är klar, målet. Tre hål spelade, nu har jag kvitterat. Så all square, even nu, båda två. Så att, det känns skönt att jag hämtade hemmet där. Nu får jag tillbaka det här. Nu tror jag på det här igen. Det är en par fyra. Jag tänker trä sju. Hålet är 353. Så jag tänker att jag vill ha någonstans. Jag vill vara i spel. Det är bunkrar till vänster, det är vatten till höger. Det känns risky att dra en driver. Den har gått sådär. Oj, oj, oj! Nu så! Nu är tillbaks! Ventus! Bästa spoonen som har tillverkats. Någonsin. Tänkte bevisa det här nu. Bra slag, Otto! Vilken jävla karamell! Det där är stocken i den där, det är så jävla sjukt. Vilken jävla smäll! Ska se om det stämmer om. Det är fram till flaggish. 151 meter till flaggstången. Motvind. Spelas kanske 160. Kör en hård järnsjua då. Flaggan var där när jag körde inspelsvarv för någon dag sedan. Och var den där till höger. Nu fick vi känna lite på den där, vad vi kallar sweet spot. Ja, vi har 96 meter kvar. Ligger lite här i ruffen. Får se hur den kommer ut. Den står ganska mitt på, tror jag. Så att vi har mycket grejer att jobba med. Tänker att vi har lite vind i ryggen också, så att en vanlig normal skön 58 borde göra det här. Kör. Fan vad dåligt alltså. Det är en dag. Ligger skönt lite upp för här, fastnat i någonting. Fan, man blir lite sugen på att ta fram en sån här badfilt och lägga sig bredvid. Ska jag flytta på mig? Hur vill du ha den här, målet? Vill du ha en hög eller? Håla den då? Ska den rinna ut eller? Ja, det är bra. Därifrån kan du träputta. Oj, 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 oj. Kolla in, det är så snabbt här så det går inte ens att få bollen ligga still. Tror det är snabbt på green då? Har vi en birdieputt här? Det här är för vinst. Otto slog sig i bunken, slog upp, så han har den där för par. Och jag har den här för att vinna hålet då. Otto har inte puttat så bra, så att jag tror att han kommer aldrig sänka den där. Sitt, sitt, sitt. Ja, jag tar en tvåputt och sticker härifrån. Kom igen, Otto. Ett jävla golfslag från det finklippta ska vi kunna åstadkomma. Kom igen, Otto. Tänk bort händerna. Mm. Vi närmar oss och kräkas. Det är så sjuk känsla. Kommer falla lite höger skulle jag säga. Det är så bra. Så där. Mm. Vad har vi? Då har vi ett upp till mig. Tack. Gud, vilken puls. Då är vi på hål 5, par 4. Hålet är 393 meter, så att nu ska vargen få jobba här. Ah, vilken banan! Ja, den där är så dålig. Kom igen nu. Lite fide, som jag håller bort det här vattnet. Tack. Den är så jävla fin. Skönt att man blir utdriven av Ottos. Hans spoon gick längre. Från 90-talet. 194 in i vinden. I smalt där uppe alltså. Slå spoonen. Vi testar den. Ja, jag tror det. Han har inte fått jobba något. Testa spoonen då. Det är ändå lite motvind. Otto sitter ändå och får inne på IBE nu och kör puffer. Fullkomligt rimligt. Man får inte glömma var det kian har den.
Okej, okej. Kör lite öga. Ah, lite bunker. Ja, den, ja, den kommer nu att tugga på där. Fantastiskt bra. Bra, tack. Måle. Det är skönt att sätta lite press på Otto nu. Vad hade vi? Jag har en bit in sen. 182. Ja, en järnfemma. Lite in i vindjan nu. Det är ingen fel med det, va? Kom igen, Otto. Raka grejer. Det är så jävla dubbeljanne det där, så att kräks. Ja då. Det är rätt sneda golfslag som bedrivs. Det är ett jävla intressant tema vi har. Nej, inte lätt alltså. Nej, det skojar alltså. Den är så sjuk så att jag... Ja, det går bra foto tycker jag. Spelar jävligt avslappnat och mjukt. Tror du att man skulle klara sig bra på touren om man blir så här nervös efter, över en sån här match? Där man som på sin höjd vinner en mjukklass. Okej, boysen, ni vet vad som kan hända här. Stannar och kräk. Det är inte så bra det där faktiskt. Jävla bra coach man har. Kan man köpa de här bilderna? Slänga dem. Ja, det kan vi lösa. Vänta. Första. Andra. Tredje. Slog fjärde. Man puttar för bogey. Det här är mitt tredje. Så om jag tänker lite taktiskt här så är det ju liksom bara få upp den på green. Låter den rulla ut lite mot hål. Så bara försöka ha den någorlunda nära. Det var inte så där jag hade tänkt göra. Sitt. Titta, en bra putt. Alltså, en som kom ut på linje. Nej, boys. Jag måste tyvärr ta och tycka här med en grej jag måste fixa. Ja. Det är skön. Ta två putt för vinst. Tack. Ja. Skönt. Spännande. Två upp. Jajamän. Kämpar vi, Måle? Kämpar vi. Kom, här måste det här sändas. Alltså på riktigt. Jag är helt, helt grav allvarlig. Hål nummer 6 då. Hålet är 287 meter. Det är sjukt dogleg höger. Så att borde ju passa min power fade, kallar vi det. Det låter bättre än slice. Ah! Studsa vänster då. Fint slag. Oj, den där är perfekt. 142 meter. Har lite att jobba med här. Jag slår en pitch tänkte jag som får blåsa in. Flyg då lite. Kortare. Nej, den är lång. 125 meter. Lite mer vind. Jag tänker en 50 grader. Kör! En layup. Kom inte åt den helt. Den var mot pin. Ja, det är fint. Jag spelar safe bara. Lite upp för. Här gäller det bara att få upp den. Lång. Ja, nu går pulsen upp. Jag är fan hellre puttgips än slaggips alltså. Tror du om det där? Men vad fan, nu får de i klipp. Jo, den rullar på. Du har inte varit förbi hål på någon. Nej, läskig den där. Jag fick bra gjort av grabbarna. Jag förstår in på grejen. Det tar jag med mig. Vi slår den rakt. Kanske till och med lite vänster. Jag bytte faktiskt också. Jag tänkte så. Ni är så jävla luriga griner. Det här var inte där jag skulle putta. Den är klar. Den är klar. Ah! Min också är klar. För vinst av hål. Jag har tagit den för två lätt.
Nej, jag pushar i hål. Så ja, snyggt. Det är typ pushad den där var. Ja, en tvåputt kan jag till. Stabilt, Otto. Tack som fan, brorsan. Ett upp. Drivbart par 4, 270 meter. Exakt. Lite motvind. Ja, det är motkaka, så det kommer bli jävligt, krävas en smäll av rang. Har du sett outpinnarna här? Nej. Här. De, åh jävlar. Jag försöker slå en sån här drew, som vi kallar det. Ah! Och den ville långt. Och den kommer också ner där. Skogsrisdalen. Bra layup! 55 meter. Ska jag köra 60? Det är vi. Socket. Socket är i spel. Bra. Fan vad vårat. Första birdieputten. Ska du få glass? Ja, Molle. Ska du få glass? Nu är uppvärmd. Det tar alltid några hål innan man kommer igång. Men slår den lågt liksom i... Eller... Jag testar här. Oj. Den kom jag. Åh, han spelar med trädet. Ja, men det var det jag sa. Torigt. Kolla. Det där är så snyggt när man tar vara på naturen. Kul. Vi puttar för fågel här. Det har inte varit allt för många fågelputtar idag. Ja, exakt. En biche. Vad kör du? Hur håller du putten den här gången då? Kör du pensil? Jag försöker inte tänka. Bli ett med klubban. Sätter vi press på mål här. Kom då. Oof. Nej. Den kom fan inte ens. Nej, den var inte bra. Den var... Putt för att vinna hålet. Otto fick sin när man typ klar. Se att den här kommer falla lite högre. Lite uppför. Får inte slå den här för kort. Känner att jag har den här. Wrong side. Fuck. Kort höger. Fan! Ställningen är fortfarande ett upp till mig. Vi har två hål kvar att spela. Ja. Måste sätta lite press. Näst sista hålet då. Hål nummer 8. Det är 191 meter. Rakt in i vinden. Par 3. Åh, vad den där är. Nej! Så nära. Det är bra studs där. Den där ligger ju bra. Tag en torsdag morgon. Ja, det är hobby. Spelar du på en Torsoft eller? Nej, prova ett. Hamnar man i stranden då, på stranden. Så vi har en up and down där. Lay up. Ah. Ja. Vad hade du gjort här? Jag har slagit. Är det så? Ja. Det är så svårt att slaget så att du måste utsätta dig för så mycket risk. Ja. Fan vad skönt. Hör ni det allihopa? Det finns liksom ett riskmoment även i en Europator Janne som ska slå där. Ska vinna hålet? Ja, precis. Chip för överlevnad skulle jag säga. Förstår ni hur bra det där är? Hopp. Otto slår en jävligt bra chip. Gör par. Det här är mitt tredje, så betyder att jag måste alltså sätta den här för att vara en upp inför sista. Så att den här måste ju i. Så att den här får ju... Vi bara träffar den här hårt i pinnen nu. Och så slam dunk i. Nej. Var inte långt ifrån. Det var nära. Rick VM. Gips! Even Steven inför sista här. Slapp putta, vilket gjorde allting mycket enklare. Så att hoppas att det är ett långt jävla hål som Olle får slå bort några bollar. Hopp, nu är det sista hålet här. Nu ska allting avgöras. All square inför sista. Det kan ju inte bli mer spännande så här. Man skulle kunna tro att det är uppgjort, men vi har spelat sådär golf. Men det är lika. Det är nu det avgörs. Jag vill inte torska. Jag vill inte torska den första matchen. Så att
Jag kommer gå in för det här. Ja, det känns skit. Sista hålet. Förhoppningsvis slipper jag putta, så jag tar den här direkt. Vad hade vi carry över vattnet där? 270 carry, med lite mer. Jag tror det borde gå. Den där har inte gått rakt idag. Hemlängtan, nedförsbacke, skitnödig. Nej! Över, gör något. Den är över där. Den är över. Det är något träd eller? Varför kan det inte bara slå som du? Vi träffar kanadagåsen i rumpan, tror jag. Nej, men det var helt okej. Det var bästa idag. 71 meter. Stockslag. 71 meter. 62 framkant. Ligger lite fluffigt och lurigt här i något klippt gräs. Fokus. Ja. Och så flyer Jan. Så det var lite flyer Jan. Tippen. Ja, faktiskt. Då har vi ett ganska bra läge. 55 meter kvar till pinnen. Otto låg på vänster om vattnet, drog den lite lång. Han fick en jävla dålig studs. Så han ligger där, ska slå sig tredje. Här är mitt andra då. Så att om jag kan sätta den här upp någorlunda så jag har en putt för vinst i alla fall, så vore det ju för då. 60 grader, 55 meter. Slår den lugn. Lugn kontrollerad ska vi försöka göra. Sikta lite högre om pin. Ja, men vi har en putt i alla fall. Vi har en putt upp för. Det är ett omöjligt slag jag fått här igen på Kallfors. Det är inte lätt när man gör. Jag får försöka hoppas att jag hittar magin i putten här på nästa slag. Ta mig ner för kullen. Det är inte mycket mer att göra. Molle har gjort jobbet. Jag har tramsat. Orkar jag? Snälla, jag ber dig. Stanna inte där. Ja. Ja. Bra vet jag inte om det var, men... Ja, då har vi... Om vi kommer till den här delen av matchen där jag faktiskt har en putt för vinst där. Jag har en birdie putt. Sätter jag den så vinner jag matchen. Missar jag, då måste Otto sätta sin för att dela. Så att jag gillar ändå mina chanser, måste jag säga. Nu måste jag ju slå den här upp till hålet. Får inte dra den här för kort nu. Jag drar en kört. Jag spelar safe. Har vi den här putten för... Fördelning av matchen då? Måste i. Har inte varit riktigt nära att sätta något som är över en... Men det är lite som man säger, plötsligt händer det. Men vi får se. Jag tror på dig, Otto. Kom igen, lite mera energi i stroket nu här. Slå igenom. Det är bästa putten i alla fall. Det var det verkligen. Bra, Molle. Verkligen bra spelat. Kul och... Herre. Ja, vi kämpar på. Vi kämpade på. Ja, det vill vi. Vi visade att golf är inte så jävla lätt. Nej, det är tufft där ute. Det är tufft där ute. Ibland den har man här finns dag. På golfmarknaden.se. Första matchen, första vinsten. Känns ändå skönt, även fast var kul att vi tog hem en seger. Så jag vill återigen tacka Kallfors för att vi fick vara här och spela. Banan har varit helt fantastisk. Alltså, kolla greenerna. Vilka jävla dansgolv. Det är helt sinnessjukt. Så att, har ni inte spelat Kallfors, ut och spela här. Det är en fantastiskt fin bana. Och tack till alla er som har kollat. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Det kommer komma fler matcher i en snar framtid. Så att, följ kanalen, in och gilla, kommentera. Säg vad ni tyckte om vårt spel. Var det helt fantastiskt? Vi vann i alla fall. Följ oss, klubbansfel.se. Boom!